Hem till Lego Patriots 57. I förhållande så börjar vi på Deathly Hallows, eller år 7. Och så bjuder vi första banan som hette... vet du den? Den hette någonting. I alla fall, i detta avsnitt så ska vi fortsätta med storyn. Och ja, vi gjorde... Vänta, vad hette banan? Den hette... jag kommer inte ihåg just nu. Men ja, ministeriet är ju liksom... ja, sönder, eller vad man ska säga. Voldemort har tagit över ministeriet. Och vi har lärt oss det har vi lärt oss. Vi har i alla fall flytt från dödsätarna då. Som är dumma. Eller någonting. Och vi ska in på det där kapet. Så, vi fick också grejer från Dumbledore och skit. I hans testament så var någonting som, lite grejer som var till oss. Hermione och så. Och Ron och Harry Boy. Och ja, nu är vi i ett café. Ska jag dricka lite kaffe? Va? Ja. Jag gillar inte det där ljudet. Är det bara jag som har det ljudet? Det var nog bara jag som har det ljudet. Jag hör ingenting just nu. Okej, jag hör inget ljud just nu. Skitsamma. Jag hörde såhär, just nu har jag bara... Ska stänga av ljudet helt. Okej, så. Ni borde fortfarande höra ljudet, men jag hör... inte mycket. Så, oj, de här har visst dödsätare. Wow, nej. Vad tråkigt. Alltså, jag vill duellera med dem. Då vinner jag lätt. Gör såhär. Ser man inte. Det är en noob. Oj då. Vad ska jag göra ens? Jag ska bara akta mig typ, va? Heter man? Jaha. Heter ingenting speciellt. Okej, okay, kom igen. Okej, nu kommer den. Ja, men så gick den sönder. Himla noob alltså. Så där gör en äkta noob. Dodge. Okej, nu kommer den. Här borta är jag. Och så... That's how you roast somebody. Yeah. Okej, nästa snubbe. Rowell heter han, tror jag. Ja, han heter typ... jag vet inte vad han heter. Någonting heter han. Okej, let's go. That's how you kill somebody. In League of the Potters 57. Det är det. That's how you do it. Wow, det faller skit. Åh nej. Det här är inte bra. Alltså, det här är inte bra. Nej. Kom igen. Kom igen. Okej. Okay. Han typ dödade sig själv. Jag menar, får jag gärna göra. Slå inte med någonting. Ingenting. Nothing, liksom. Han dödade sig själv igen. Okej. Okay. Det är smart av han, alltså det är smart. Okej, okay, dubbel trubbel. Team Rocket. Även. Bered dig på trubbel. Dubbel trubbel. Jag vet inte. Get roasted. Okej, okay, du också. Är du beredd på att bli roastad? Wow. Ja, roastad Ron. Han är ju... Han förtjänar. Okej, okay, kom igen. Fegis. Åh, en tårta. Let's go. Va? Nej, det gick sönder. Hela bullshit. Vad är det för konstigt spel? Wow. Alltså, ska jag också använda den här mot dig? Ja? Känns det? Känns det? Ja? Okej, nu kör vi.
Får jag inte misslyckas? Varför? Jag är ju det som jag har gjort hela tiden, så det är lite konstigt. Ah, jag tror jag vet vad man måste göra. Jag måste nog hålla... Ah, jag vet, jag vet. Kom nu då, tårtsnubbe. Så gör man, okej. Man får inte släppa Z-knappen. Vi äger du som i alla fall. Och det är ju nice, alltså. Det är nice. Okej, djuret är tillbaka, hörni, för mig. Det är nice. Har du läst tidningen? Och Umbridge är rektor. Nej, jag vet inte, men Umbridge har den där medaljongen i alla fall av någon anledning. Så let's go. Ja. Vi vill ha medaljongen, det är vårt uppdrag just nu. Åh, oh, fick en goldbrick, okej. Okay. Men det verkar som att hon Umbridge hade medaljongen, så vi måste väl hitta henne på något sätt. På ministeriet. Hon är inte alls rektor. Jag vet inte varför jag sa det. Det är hon ju typ lite grann någon gång så här, men inte riktigt. Här på den så. Alltså det här är väldigt... Okej. Med Fella Hopkirk, okej. Okay. Hon jobbar på ministeriet. Och Mary Calamon. Okej, okay, just det. Hon vet inte om det är faktiskt. Nu går vi in hit. Av någon anledning. Jag vet inte riktigt varför vi gör det här, men... loading. Loading. Laddningsskärmen, alltså. De är jobbiga. Okej, okay, nu går hon runt så här. Okej. Okay. Vi tog henne, eller någonting. Jaha. Där är vi. Allt polyus elixir. Oj! Vi ska ju in till ministeriet nu, hörni. Vi måste hitta medaljongen. Och nu är vi några andra personer, typ. Så, ja. Vi ska in nu. Ja, just det. Man kom in på ministeriet. Man går in på tåan. Oj, där är också någon ner. Och ja, man gör så här, va? Jep, ni förstår säkert. Nu är vi i ministeriet. Och där är hon, Hermione, ja. Och Umbridge var jämte där. Ser de inte R-et? De ska ju vara anställda nu. Och de vill ha den där medaljongen då som hon har. Eller som hon hade på tidningen. Så, för det är en horcrux. Så, ja. Och det kan nog bli lite svårt, för alltså... Ja, hon är ju Umbridge. Vi vill inte bli upptäckta. För då typ dör vi, för ministeriet är ont just nu. För Dumbledore, eller för Voldemort har tagit över det. Magic is might. Ja. Magi är makt. Om man översätter det till svenska. Magi är makt, ja. Så tycker vissa. Voldemort. Ja. Här är några snubbar här som håller på. Ljus. Jep. Oh. That's how you do it. Okej, vi har sådana rör grej. Ah, jag vet exakt vad vi ska göra just nu. Jag vet exakt vad vi ska göra. Vi ska göra en sån här cool röd grej. En bob-omb från Super Mario Bros och så. Nej, men vi ska göra en sån här. Haha. Kolla nu. De här kommer göra lite grejer, alltså. De här kommer... ja, nu ska vi se. Wow, kaos. Wow. Nu ser de inte mig, typ. Någonting. På något sätt. Getting the money, här har jag. Getting the money.
Och så får den här True Wizard alltså. För jag är en riktig trollkarl. Mm, det är jag. Du. Reg Catermole. Ja, du ska ta lite ljus. Så. Och så lägger vi den här. Oj, då blir jag rädd eller någonting. Aha. En fiol. Tror jag, ja. Jättefint. Och nu ska vi göra någonting. Jag har ingen aning om vad vi ska göra, men oj! Fick vi? Ja, ah, Reg Catermole. Det är en snubbe. No shit. Nu går vi in hit. Wow, det är läskigt. Det här är Umbridges kontor alltså. Ser ut lite som det är i Hogwarts faktiskt. Oj, nyckel. Let's put this nyckel here. Very good. Nu letar vi reda efter en till nyckel. För man behöver typ den här vid det där låset. Oj, här har vi nyckeln. Nu sätter vi in den. Men den lungen, kom igen. Är den där i, eller är den där i, eller... Där brukar den hänga. Det betyder att hon har på sig den. Eller så är den någon annanstans, men hon har förmodligen på sig den. Eller någonting. Ja, kolla, hon har på sig den på den här bilden. Hon har säkert på den hela tiden. Wow. Så, hon har på sig den idag, så vi måste, ja. Vi måste hitta den. Eller vi måste hitta henne. För att sen hitta medaljongen. Så ja. Det är ju lite jobbigt, men det måste vi göra så. Mm. Vi måste rädda världen och så. Nu gör vi så här. Sen eller vi gör det här. Mm, coolt. Blomma. Eller någonting. Vad ska den göra? Aha. That's how you do it. Vad ska hända nu då? Aha. Okej, han hjälper oss. Nice. Här har du lite sån här skit. Blommor. Skit. Mer skit. Ja. Oh, det var en spindel. Nu går vi in hit och så får vi se vad som är här. Jo, ingenting. Lite money, lite cash. Vi kan så här. Med, vad heter han? PG-videon eller... vad heter han? Errol? Tror han heter. I, nej, vänta. Är det här... vänta, är det här Piggy? Ja, det måste vara Piggy. Den här lilla, just det. Den har man inte visat i filmen eller så. Man har aldrig sett den innan. Kom jag på nu. Det är ju inte någon Errol eller så. Det är ju är Piggy. Eller Piggelin. Som den heter egentligen. Den har man aldrig sett innan. Det är så coolt. Det har jag inte tänkt på riktigt. Jag har alltid tänkt att det var den där Errol som han hade innan. Eller som han inte hade någon gång i sig kanske. Jag vet inte. Jag vet inte vad jag tänkte att den har varit. Någon liten uggla bara typ. Men den här Piggy den är med i böckerna. Men inte i filmerna. Så det är lite intressant att de har med den här. För den finns ju liksom inte i filmerna. Ron får den typ i fjärde boken. Sirius Black ger den till honom. Typ. För att han inte har något husdjur. För han har ju förlorat sin Scabbers. Sin råtta. Så han gav en Piggy till honom. Nuggla. Den är skitliten tror jag. Eller de nämner att den är extremt liten. Men ja, vi går in hit nu. Och shit vad det blåser. Okej. Okay. Hissen. Mm. Ska vi se. Där är hon och en massa andra. Och där är Hermione. Här är kallt. Oj, oj, oj. Rättegång. Okej.
Åh, det är hans fru typ. Ish. Jag vet inte. Oh shit, nu blir Harry och alla blir alla. Eller nej, det är bara Harry som är normal. Eller som har blivit själv, sig själv. Nu dödar vi lite sån här nu va? Mm. That's how we do it. Ministeriesnubbar. Alltså noobs då. Några silverettsnubbar. Okej. Vad ska du göra nu då? Wow! Nej, ta det lugnt du då. Ta lugnt. Vad hände? That's how you do it. Oh yes. Vänta, jag ser en grej där uppe ju. Men jag kan. Nej, kan inte. Alltså. Scrub. Get 360 no scope. Oh my god, 360 no scope. Kolla här. Det är 360 no scope. Åh. 360 no scope. Oh my god. The skills is real. Wow. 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 Och nu kommer den. Oh, yeah. Okej, nu ska oh shit, han. Oh, han vill fightas. Han tror att han har en chans. Actually. Du tror att du har en chans, men det har du inte. Haha. Get wrecked, noob. Kom igen då. Snape var bättre än dig. Kom igen. Yes. That's how you do it. Undrar om man kan ta skada på honom utan att ens liksom behöva spamma. Jag tror inte det går. Yes, jag vann. Himla noob. Okej, okay, nu är det dags för henne. Eller har hon ska göra det igen. Det här är vad de kallar Resident Sleeper. Sök upp det om ni undrar vad det är för någonting. Orkar inte förklara. Yeah. Ska hon? Ja, men snälla. Umbridge. Alltså skjut dem. Alltså, okej. Okay. Du. Kom igen. Haha. Kom igen. Nice. Det är svårt att spamma på en Wii-kontroll egentligen för, jag vet inte, handen sitter inte så bra, eller vad man ska säga. Så. Did it. Yeah! Medaljongen. Haha. Oj då. Okej, okay, hon springer. Nu drar vi. Oh, här finns en grej som jag alltid brukar missa. Det kommer jag ihåg. Det var så här att jag brukar köra den här och försöka 100%. Jag har aldrig lyckats än. Man ska typ gå här då va? Så kan vi göra. Visst. Får vara lite snabbare. Och ska... Aj, skit. Så, hej. Ska man gå typ... Ja, man skulle ta den där bakom. Jag har aldrig lyckats med det. Jag vet inte. Det var en sån där Gryffindor-grej tror jag. Eller en, ja, någon sån där grej i alla fall. Yeah, vi klarar oss! Woho! Vad roligt! Okej. Okay. Alltså hon tror ju att det är sin man, men egentligen är det ju Ron som ni ser där. Ja. Och den är hennes riktiga man och de andra. Så, ja. Nu drar vi. Åh nej. Han kommer. Åh nej. Åh nej. Åh. Vi klarar oss.
Bra, där har vi klart det, hörni. True Wizard fick vi också. Jag är en äkta trollkarl, så det känns gött. Så i nästa avsnitt så ska vi väl se vad Ron och Hermione tog vägen igen. Jag menar, det var två sådana avsnitt, nu har vi lite cliffhangers nu, hörni. Så vi ses väl i nästa avsnitt i alla fall. Och hej då.